Står här efter dagens medlemsmöte med sportansvarige interimstyrelsen Sargon Simonsson. För alla medlemmar där ute, hur ser det ut i truppen i dagsläget? I dagsläget har vi 17 kontrakterade spelare. Idag har vi 5 stycken spelare skadade. Det är Kyle, det är Linus, det är Nemrud och det är Josef. Så vi har 12 av dessa igång och tränar. Och sen har vi fyllt på med ytterligare egna spelare från egna led. Då vi har 2-3 stycken spelare därifrån. Och sen har vi fyllt på med lite provspelare. Och förhoppningsvis så får vi lite hjälp av våra medlemmar att gå med i klubb 1974. För de där pengarna, intäkterna där, är öronmärkta för just spelarinköp. Så förhoppningsvis så får vi hjälpen där, som sagt. Precis, och det har sagts att om vi når 300 medlemmar så kommer det tas in en ny spelare. Kollar man aktivt på spelare i dagsläget, eller hur ser det ut där? Ja, det måste vi göra, hela klubben. Förhoppningen är vi uppe i 230 namn, så det är bara 70 namn till. Tills det här kommer finansieras. Och självklart tittar vi på andra namn under tidens gång. Som du nämner också, så har det varit stor spelarrotation under året. Tror du alla spelare hinner spela ihop sig, att vi hinner få ihop truppen fram till seriestart? Förhoppningsvis så hinner vi spela ihop oss. Det är alltid bra om man har en bra kontinuitet i laget. Men med tanke på alla skador och truppsituationen, att det bara är 17, så är det inte ett optimalt läge. Men det är bara bit ihop. Större under har skett. Avslutningsvis, hur ligger målsättningen inför kommande säsongen? Målsättningen 2015 är att hålla sig kvar i Superettan. Perfekt. Tack så mycket, Sargon Simonsson.